God morgon allihopa. Jag har precis suttit i ett väldigt långt morgonmöte här nu på morgonen med, ja, med våra säljchef och mina Horeca-kollegor. Det är nytt år och det är nya restriktioner och sådär, så att det var en del att prata om. Men jag blev faktiskt väldigt taggad efter det här mötet, så det var asnice. Så nu känner jag mig mer taggad på mitt jobb än vad jag gjorde i morse, vilket alltid är trevligt. Men nu sitter jag här och ska göra ett litet sånt här coronatest, för att jag har fått reda på att jag träffade en person för några dagar sedan som nu har blivit, eller testat positivt för corona. Och då känner man ju självklart att nu har jag lite ont i halsen och sådär liksom. Men jag har säkert inte ens det, utan man bara inbillar sig för att, ja, man övertänker. Men jag tänkte vara på den säkra sidan och göra ett litet snabbtest här hemma. Jag har också lite planer, jag orkar liksom inte ha corona nu. Jag har ju, förhoppningsvis får jag, gud jag kan inte prata. Förhoppningsvis så får jag hem mitt nya matbord idag. Och jag vill såklart hämta det. Och sen så har jag lite planer på att åka till Göteborg i helgen och hämta hem mina matstolar som jag har i lägenheten där. Samt träffa lite kompisar. Min bästa tjejkompis Nora, hon flyttar ju in i hus också denna helgen i Göteborg. Så jag vill ju verkligen komma dit och säga grattis till husköpet och liksom se hur det ser ut och vad ni fattar. Så jag vill liksom inte bli sjuk nu. Det vill man väl aldrig, men just nu har jag liksom lite planer som jag helst inte vill ställa in. Men ja, vi får se. Jag håller tummarna för att det här är negativt i alla fall. Men återkommer. Ska vi se då. Gud, alltså jag tycker typ inte ens att det här är jobbigt. Alltså bara man slappnar av liksom så är det lugnt. Ja, lite tårar i ögonen får man ju. Såklart, eller såklart. Nu kanske inte, men gud jag börjar ju verkligen gråta också. Skulle jag vara mallig liksom. Typ så, tror jag. Alltså det är sjukt att man har lärt sig det här nu, alltså. Vad fan, tänk om någon hade sagt det här till oss, att vi skulle sitta med såna snabbtester hemma liksom. För typ 5 år sedan. Men gud. Man skulle ju inte tro någon liksom. Ska vi se då. Håller vi tummarna? Nej. Nej, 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 nej. Åh, gud, nej, gud, jag blev, alltså jag trodde verkligen att jag såg något, att det blev ett streck direkt. Jag kände, nej. Ja, men perfekt, där uppe blir det ju ett litet streck, ser vi nu. Nej, det där kommer ju aldrig bli någonting. Jag tror att jag är frisk som en lärka, men vi får väl vänta 10 minuter och se. Så 10 minuter har gått och det var negativt, så jäkla skönt. Alltså fy fan vad jobbigt det hade varit annars. Jättegött att det var negativt. Så nu ska jag ut på lite kundmöten innan min lunch drar igång. Puss. Så där hörni, kundmötet gick jättebra och Lydia sa till mig att hon gärna vill se vad jag äter till lunch under mina dagar. Så att, nu ska ni få följa med på lunch. Jag ska möta upp Jossan. Vi ska gå till ett ställe som heter Rivetta, och jag har aldrig varit där innan. Så att jag hoppas att de har bor. Så dags för lunch helt enkelt. Okej, här har vi då Jossan. Hej! Vi sitter nu då på Rivetta och jag beställde någonting som jag inte kan uttala, kan jag säga. Men skaldjur. Men en pasta med en massa skaldjur och det ser magi ut. Jag tog gnocchi med burrata, tror jag. Mm. Det här ligger ju också på våran gata, så du kommer se. Ja. Eller det är 500 som kollar lite. Det ligger på våran gata, så det låg nära och bra. Vår gata i stan. Yes. Ha. Är det first impression? Jag är ju liksom ingen pasta tjej. Sjukt nog. Men tack så mycket. Min var jättebra. Min var också jättebra. Det var bra smaker.
Verkligen. Jag gillar när det är med lite vitvin för det blir lite lättare och så har det lite hetta i. Klart att du gillar krökig gumma. Älskar. Ja, här har du Lydia, lite då min lunch. Lydia efterfrågade nämligen lite video på när jag visar min lunch. Mm. Så här har du gumman. Så där, då var våran lunch över och jag och Jossan hade lika mysigt som alltid. Hon är ju en av mina närmsta vänner så vi har alltid jättetrevligt ihop. Och Rivetta, alltså jag är ju liksom ingen pastatjej. Och det var liksom typ enbart pasta där. De hade lite smörgåsar och sånt också. Så kanske att jag testar det nästa gång. Pastan var jättegod men jag är tyvärr ingen pastatjej. Jag är väl den enda tjejen i världen känns som inte liksom är helt kär i pasta. Men och alltså inredningsmässigt och stämningsmässigt så var det 10 poäng. Alltså jättemysigt ställe att sitta och ta en liten lunch på. Men nu ska jag fortsätta min arbetsdag. Jag ska faktiskt iväg och träffa min chef nu. Vi ska ta lite helårssamtal så vi kommer sätta mina mål för 2022. Så det kommer bli jättespännande. Och sen så bjöd faktiskt Jossan med mig ikväll. Eller med, hon bjöd hem mig ikväll till henne och Max. Där vi ska göra lite hamburgare och kanske ta ett glas rödvin och bara mysa till det. Jag får se. Jag försöker ju att inte dricka för mycket alkohol nu i och med att det verkligen boostar min ångest. Och jag känner att... Och jag orkar inte det. Så jag försöker göra allt för att min... Alltså ja, ni fattar. Men jag vill inte heller begränsa mig för någonting. Tycker att det är trevligt att ta ett litet glas rödvin. Vilket det verkligen är så här en onsdag kväll när man blir hembjuden till lite vänner och sånt. Så vill jag göra det. Så vi får väl se lite. Men det kommer nog bli en jättemysig kväll i alla fall. Så jag tänker att vi ses när jag är på väg till Jossan och Max helt enkelt. Då är vi hemma hos Max och Jossan. Välkommen hit. Oj, det var jag. Sorry. Och nu är det då dags för Max berömda börjare. Vad säger du Max? Vad är din grej börjar iväg? Det finns många delar som är jävligt viktiga, men en stor del är ju köttet, det är viktigt så att komma upp i hög fetthalt. Så du får bra crust. Okej, jag tror det här blir magiskt. Vi får se. I would say we were good together. Trails will never run forever. Something else is on your mind. Like everything that's good in life always come to an end. We're letting go, drifting apart. There's no use trying to pretend. And I know that it's börjare med bröd. Alltså liksom jag brukar äta med bestick. Och så äter jag den liksom inte så. Men allt för... Gud vad fin! Vill du ta bild eller? Ja, jag får bild. Får jag ta ett bröd? Ta ett bröd. Ett bröd. Det var nice, eller? Mm. Nice. Mm. Det var ju typ gott att äta det där. Ja, just det. Förra gången att äta det här. Ja. Ja, det är kul. Alltså jag tänkte att korv med bröd, alltså korvet och bröden samtidigt. Jag äter ju liksom en bit av korven, tar av bröden på sidorna och så äter jag en bit av korven. Jag menar varför jag har fått fram Då var burgaren i magen och jag kan säga att det var på riktigt den godaste burgaren jag har ätit i hela mitt liv. Så all up till Max. Så ring honom om du vill äta en god hamburgare. Ring honom. Han står och börjar här. Ja, exakt.
Nej, men och sen så tänkte jag bara avsluta vloggen för idag. Tack för att ni har kollat, om ni har kollat ända till slutet. Glöm inte att prenumerera om ni vill se mer. Puss och kram.